När jag var liten fick jag ett munspel av far, på inrådan av farfar som musikalisk var. Ge grabben ett munspel så spelar vi duett, sa farfar som själv spelte på S-kornet. Na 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 na. När farfar satt i källaren och blåste sig blå, blev farmor förtvivlad och faster också. En dag när faster träffat en riktigt stilig man, som kom och hörde farfar blev han blek och försvann. Na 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 na. Vi övade tillsammans min farfar och jag, då gjorde jag en visa som verkligen var bra. Den hade fyra toner och lät underbar. Jag tror att det var ungefär så här den var. Pam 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 pam. Vi tutade och blåste med känsla och med darr, så duvorna på taket fick öronkatarr. Men farfar bara öste på, han spelte som i trans, och duvorna bosatte sig någon annanstans. Min farfar, det var en märklig man, för han var musikalisk och träben hade han. Det stampade han takten med i drill och kadans. Han hade inga tänder och skepparkrans. Na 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 na. När farfar blev för gammal så avled han till sist, då tystnade musiken och allt blev trist. Men ännu när jag tänker upp på förflydda dagar, så blåser jag i andan om en liten fanfar. Pam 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 pam